God morgon. I mitt kök idag ska vi bland annat göra en potatis- och blomkålsgratäng. Hej, hej. Tjena. Potatisskalandet är redan igång. Mm. Mm, härligt. Jag fortsätter med blomkål. Ja. Perfekt. Skär ner dem i mindre bitar nu. Ja, jag tänkte att vi skivar potatisen ganska tunt. Och så... Blomkål med. Kan du köra varför form? Så ja, men jag skär ganska litet så det blir lite ja, så här... Ja, det tar inte lång tid. Jag tänkte att vi kokar det i mjölk och grädde där i. Mest grädde. Vi kokar upp det här först och sen slänger vi i blomkål och potatis där i, eller? Ja, men jag tycker det är ganska skönt för då kan man väga av innan hur mycket vätska man har i gratängen. Mm. Så får det ett uppkok, det blir lite mjukt och så krämigt. Och även kan man smaka upp den samtidigt. Mm. Det är smart. Så att man bara gör det på sen. Och sen i form och så in i ugnen. Absolut. Det är lite gratäng på restaurangvis. Hemma brukar man oftast bara varva allting och så lägger man på lite grädde. Ibland blir den lite torr och ibland blir den perfekt och sådär. Det här är ju... Just den här grejen. Det här blir alltid krämigt och jag gillar inte en gratäng som är för torr. Nej. Är det gratäng så ska det vara kräm. Precis. Mm. Du, jag hade tänkt att vi skulle göra en salsa till det här. Mm. Med apelsin och fänkål och äpple och lite timjan och schalottenlök. Just det. Och så tänkte jag vitlök i salsan eller i gratängen. Vad tycker du? I gratängen. I gratängen? Ja. Är du säker? Ja, men jag tror det. Ja. Jag gillar ju... Ja, jag älskar lite gratäng. Men jag tänkte antingen mild gratäng och liksom lite mer... Ja, man låter den koka med och inte blir så mycket, men att det blir en så här rund vitlökssmak tycker jag. Sen är det gott, eftersom det är lök där i redan, lite rålök så här, då får man ju ändå lite spets på den. Absolut, så då kan du köra igång den. Börja koka upp lite grädde och mjölk. Ta inte jättemycket nu, jag så här, tycker just blomkål och svartpeppar kan bli, antingen så har man jättemycket, så blir, men annars har man bara lite grann, så det blir en mild pepparsmak i gratängen. Mm. Och lite salt kan vi börja med. Det ska vi ha i... Potatisen och blomkålen? Ja. Börja med potatis, va? Japp, jag kör i här. Vi kan nästan koka någon minut med potatisen i där. Så ja. Den här kommer ju ändå bli färdig. Ja, precis. Nu vill man att stärkelsen släpper lite grann. Så att den börjar bli krämig och då tar man den. Så något uppkok och så någon minut kanske. Sen kan man ju koka den helt klar i kastrullen också om man vill. Ja, absolut. Hälla upp den i en gratängform, kyla ner den. Och sen samma dag som man har gäster så skickar man in den i ugnen. Och absolut. Bara ger den färg. Sådär. In i ugnen ungefär 20 minuter i 225 grader. Jag tänker i ugnen. Mm. Och nu gör vi salsa. Yes. Vad ska vara i den? Det är lite fänkål. Apelsin, äpple, timjan och schalottenlök. Precis. Apelsinen ska vi ha skalet med också, eller? Ja, det kan vara. Mm. Vi kan köra på hela. Mm. Hur stor som helst. Ja, verkligen. Fänkålen, fint skuren, va? Mm. Vi tar och använder oss av hela apelsinen. Då får vi börja med att riva av skalet. Det blir väldigt svårt att göra det efter man har börjat skala den. Så det är först. Jag tror jag kör direkt i skålen här. Vi filerar av apelsinen. Mm. Mm. Känns det rätt lyxigt? Ja, det här är lite lyxigt. Men det är inte svårt. Nej, verkligen inte. Och sen så ska jag även användas av saften, för det kommer bli lite saft kvar. Ganska mycket i det här kärnhuset som är kvar här nu. Nu kör vi nästan lite sås på sås. Jag tänker nu krämig och så lite salsa här. Men jag tycker det är så fräscht om man får in något... Fruktigt. Något fruktigt till lite tung gratäng som det ändå är. Hur gott det nu än är, så är det lite tyngre mat. Jag hackar upp timjanen medan du kryddar på. Absolut. Salt, peppar. Ska vi hålla kittet här, eller? Lite olivolja. Så. Fortsätter jag röra om det här. Mm. Och då har vi tillbehöret. Ja. Idag har vi valt att köra lite rökt skinka. Mm. Men här tycker jag att det går att välja lite vad man känner för under sommaren. Men kallskuret är ju väldigt, väldigt trevligt, tycker jag. Det är enkelt att ta fram. Mm. Man kan servera många och man behöver inte vara så orolig för att de köttet är för mycket stekt eller för lite stekt, utan det är redan klart. Ja, precis. Och det här köpte jag i skärkdisken och bad dem skära den lite tjockare än vanlig påläggsskinka liksom. Mm. Jag sa en halv centimeter, men det tyckte han var lite för tjockt. Så okay. Det jag fick ändra. Mm-hmm. Men jag tycker det blev perfekt så här faktiskt. Mm, ja, härligt. Sådär.
Fantastiskt fin. Ja, vi serverar det bara så här, va? Mm. En riktigt härlig torsdagsrätt tycker vi. Som funkar superbra att förbereda så att det blir en hellunch. Mm. Och receptet hittar du som vanligt på mittkok.se.